Ja, här är några konstiga tecken. Jag vet inte vad det är. Det står ver på. Vers. Så vi får se vad det är för något. Jag chansar inte. I don't know what this is. What the hell? Jag fattar vad du... Alltså, visst är det på engelska? Det blir så strong that I die, okej? En fin hund. Liten tax, tror jag. Häftigt när hon klickar där, då blir det bakgrunden. Ja, Häftigt. det är så det sker. Allt du behöver bara ha en löpband. Ja. Och en grön eller gul, vad fan är det för något? Gul pressändning. Ja, det är bra. De har ingen grön chans, så blir pressändning. Ja. Ah! Spring! Här fåglar. Ser ut som duvor. Det är som vi märker sig bara... Springer till bara och du går till västras. Jag vet. Man blåser och regnar bara. Med sån där lite kjol bara eller vad annat. Nej. All right. I don't know what this kind of thing comes from, but I can already say that it's very entertaining. Man får lite tips och idéer. Nej, jag vet. Ja, bara ha en stor fläkt, ja. Ja. Man blåser bara så man inte kan springa. Nej. Man måste dräkter av teddybjörnar. Ja. Bom, bom, bom. The flow, the beat to it is very nicely. Ja, tjejer märkes det. Ja, här var det verkligen en rolig låt. Väldigt så här, häftigt. Både med olika bakgrunder, med den här klänningen, med flöjten och rullbandet. Och sen lilla taxen att klicka på ringklockan. Det är otroligt bra gjort. Men både med en gul screen och låten och... Ja, jag tycker det var otroligt charmig också. Och väldigt fint. Så ja, häftigt. Du då? Jajamän. I have to say this was very entertaining. I don't know what this comes from. I don't know what this is all about. This is our first time reacting to this. I have to say it's very funny, humorous way. Really nice upbeat. I just have to listen to it more because it's very entertaining and also very nice beat to it. And also nice concept. Sometimes say. Funny. Ja, Marcus.